Men som följande nu så kommer jag att titta och demontera den här Peugeot-motorn. Nu är den här vipparmsaxeln bort. Så nu är det bara att börja plocka ur de här. Vi ska se nu om det här lossnar då. Jag ska borde lossa nu. Men det faller och kol så jag måste sätta någonting under där för att ta bort det. Nu fick jag bort det bara som ett sånt där stödhjul där som det här var fast. Okej, ser nog lite grymt ut nu. Nej, nu är det vanliga som är igenom. Nu skulle jag få åtminstone cylindervolymen. Cylinderdiametern mätt, så då skulle jag få reda på med en 2,5 eller inte. Så här måste jag nästan ta som följande. Nu ska vi se. Det här. Måtte. Det är 84. 94. 94 milli. Vi ska se här nu. Jag tror att jag skulle borde ha haft en sån där bok. För jag hade en familiale en gång. En sån där 7 personers. Vi ska se nu vad det här säger. Jag har sett bort kameran. Här har vi nu det här engine. Bår. Men nu är det ju så förstås att 94 milli har både XD2 engine och XD3 engine. Så det vore jag nog klokare här då heller inte. Det vet jag då. Jag kan nog vara då en 2,3 eller 2,4, 98, 2,5. Nu är den här Peugeot-motorn upp och ner. Och jag har bort det här oljetråget skruva. Skruvarna är bort. Så nu ska jag ta upp det här och se vad det, hur det ser ut då med fullt av vatten här. Nu det här såg ju inte så grymt ut heller här inte. Vevaxeln går säkert till att använda. Nu. Men det är ju den här som kanske har kommit in lite vatten. Men jag tror vevaxeln kan nog vara i skick nu. Får ju se nu när jag tar upp det. Tar bort kolvarna så. Vi ska prova nu den här stora muttern. Det ska ju borde vara automatisk bromsning nu av det här vevaxeln. Se vad det händer nu då. Det kom nog inte riktigt upp det nu men att. Men det här. Ja. Håller emot mig det. Men nu. Oj, det var ju förstås. Någon höga gäng alltså. Det skulle kunna vara vänstergänga och lika hårt.
Fransmännen brukar ha mycket sådana egna idéer genom tiderna. Men bra, bra idéer nog också. Nå ja. Vi ska se nu det här. Kommer väl sakta mak. Jag skakar hela kamerahäden nu. Det är inte så hårt så det, men att i alla fall så... Nåja. Här har vi en sak som börjar komma ganska tidigt på franska bilar. Nämligen den här fläkt. Kopplingen som var magnetisk, elektromagnetisk. Och det här han... Så nu är det här en klimp när det är fastrostat, men att det gick ju då på det viset att remskivan snurrade men fläkten snurrade inte. Och då fanns det då en givare som sa till att nu är kylvattnet så varmt att nu måste kopplas ström hit. Och då kommer ström hit och så då slog han fast så började det här ändå. Kyla. Och det var ju förstås en bra sak att du inte när det är kallt behöver du inte ha fläkten som snurrar direkt. Och så blir det ju lite kanske fortare varmt i bilen. Så det här var, tror jag, de första nog fransmännen med den här. Men det fanns ju också bimetallfläktar. Som också då kom nog. Men tankegången var ju här att man inte skulle behöva ha någon kylning när en motor var kall. Och idag är det ju förstås då helt annorlunda. Det finns ju inte några dylika saker mer utan allt är elektriskt. Det här bakre ramlagret så har möjligtvis att man behöver inte ta bort svänghjulet, att det öppnar till Stefan och alltihop. Men det här är ju då en femlagrad ramlagrad V-axel. Men här i främre ändan då så måste jag ju ta bort det här remskivan så jag får upp fördelningen. Och med drivkedja tror jag är det här. Men jag tror som sagt bak det här i bak i så tror jag kommer upp hela alltihopa. Så man inte behöver plocka i onödigt som detaljer isär. Inte. När det nu inte i det här fallet då heller är det som är det viktigaste. Utan. Den här motorn har ju nog säkert varit upp. För att det finns här fanns det mycket ställen som det packningslim när de har limmat. Den här oljetråget. Och här är ju inte bra när man får en sån där fullt med sån där slimsor in i. Jag brakade av han. Det var en stor slimsa som var där nere och jag har fått upp. Men sån där korvar som hänger och far så är ju förstås också att täppa till sådana saker. Men det är som då vill det ju vara många gånger när man tar upp och tar någon ny packning då så vill det bli att man klottar dit en hel massa sådana sikaflex eller något, vad det nu kunde vara. Den här motorn hade ju nog blivit förnyad lagren i den så att det var nog som inte något dåligt tänkt, men att allt annat är då förstås
lite missöde med. Vi ska se den här bakre nu om jag går som jag tänkt med. Att han skulle kunna komma upp så att man inte behöver ta bort något mer och inte. Ja, jag var med sån det här, riktigt som med sån det gammaldagsens filt tosso handetätning. Det var inte någon Stefa heller. Men det här gör ju nog då att man får bort vevaxeln utan att ta bort svänghjulet. Så det. Nu har jag upp den här fördelningsskåpan och bort alla saker. Så nu ska jag bara till lyfta ur den där vevaxeln. Vi ska se nu då. Sådär. Nu vevaxeln är bort. Och den är ju nog rostig på sina ställen, men inte på lagerytorna. Så den går kanske att använda. Men då har vi nog här. Gammaxeln är nog så rostat så här. Helt otroligt. Och den snurrar inte heller inte. Så. Det blir väl nog möjligtvis att lagren är ju fin. Lagren är ju ny faktiskt. Men det är ju ingen tröst här då heller när. Men kanske jag får någon kolv. Jag ska se. Den här röst nog. Den gick ut en bit nu, men de andra så har inte gått någonting ännu. Men vi får vad vi får utav det här då. Inte det något vidare med hejt. Nåjo, den här, ska vi säga, slutrapporten om den här motorn så är ju att han har nog frysit sönder. Där så hade han ett hål. Så han har nog frysit sönder och då har ju kommit vattnet i han. Eller det har väl kommit regnvattnet i som har frysit säkert. Och är nog möjligt att jag inte har provkört den här för att jag tycker att han kanske hade nog kommit som någon lös motor. Så det här, han, inte jag ju kunnat prova den här inte. Han är nog för dålig i skick, det har kunnat snurra. För han har inte kunnat bli så det förstört bara till stan. Men det här får jag då kassera nog så där. Resten utav det här kolvarna. Här har jag två kolvar. Men jag fick som ungefär två kolvar som är hela. Och som nu då går till använda om man vill. Men de andra som jag har där ute så de hamnar jag till hacka på så mycket så att de går nog bara endast till vevstakarna. Den här pumpen skulle ju vara roligt om man skulle ha kunnat vara i skick. Men så där med handkraften så roterar han inte. Men jag tycker inte att han skulle ha tagit någon större skada han då heller. För jag har ju inte sluppit något vatten in i han åtminstone inte. Har borde gjort. Så. Är väl någon sorts. Kanske. Jag vet inte vad jag för märk det här. En sam då vad jag är. Men att. Jag får ju se närmare då när man lite. Jag behöver ju inte vara förstört heller. Fast den är lite fasta i. Men får ju se.
Man kan väl säga att den här topplocket går ju att använda. Och vevaxeln går att använda på några kolvar. Och sen så tar jag bort vevstakarna ur. Där, så får det bli då. Så här blir det mycket mindre hop då än vad... Ja, nå kanske insprutningspumpen kan också gå att få räddad. Så får man då kassera resten, men man har ju bort det då att man... Det fina med det här är ju förstås då att man har ju lösa delar då och vet vad man har för delar som går att använda. Och det här... Men har man ett paket i skogen som är odemonterat så vet man ju inte. Och det är ju mycket arbete att ta reda på om det finns några delar som går att använda. Så nu är det ju bättre att man har lite så har man mindre delar till förvara. Så den här filmen nu så får vara bra så där. Den här motorn. Det var Peugeot-motorn då som jag inte har riktigt kommit underfund med nu vad det var för storlek. Jag uppskattar nu det med skjutmåtten när jag mätte den här vevaxelns slaglängd. Så kom jag till 83 milli och då skulle det då bli 2,3 liters motorn som det var det här då. Så nu klarnar jag då. Men tack för att ni tittar, så syns vi i nästa film då om möjligtvis följande motor.